Hej, det är jag som är skogsflickan. Ja, den här balletten handlar om en liten flicka som har blivit bortrövad ifrån sina föräldrar. Och hon lever nu ensam i skogen. Det här är en mycket gammal och intressant ballett som förresten dansades av Operans balettelever redan för över 150 år sedan. Och det var en gammal ballett redan då, därför att den hade sitt uruppförande i Wien på den senare delen av 1700-talet. Och vår koreograf Ivo Kramer fann noter och program i Kungliga Musikaliska Akademins bibliotek. Och på noterna stod det angivet vad dansarna gjorde, så han kunde väcka den här gamla balletten till liv igen. Ja, så det är alltså om skogsflickan den här balletten handlar om. Men i första scenen befinner vi oss på slottet. Försten och förstinnans bror förbereder björnjakt. Och då björnjakt är farligt blir förstinnan mycket orolig. I andra scenen, då befinner vi oss i skogen. Och skogsflickan håller just på att vakna upp. Men idag blir hon jagad av förstens jägare och tillfångatagen. Och man ger henne något att dricka så att hon somnar. Och när hon har somnat in lyfter man upp henne och bär henne hem till slottet. Och nu kan spelet börja. Thank you.
När skogsflickan vaknar upp blir hon mycket förskräckt. Men alla är snälla mot henne och man till och med kallar på slottets dansmästare som försöker lära henne att dansa.
För att presentera Skogsflickan för alla på slottet ställer förstinnan till med en stor bal. Och då hon tycker mycket om den här flickan skänker hon henne ett halsband. Då blir flickan så glad att hon ger bort det enda och käraste hon äger, en liten guldmedaljong. Och när förstinnan får se den så upptäcker hon att Skogsflickan, det är en riktig prinsessa. Förstinnans bror som förälskat sig i den här flickan friar då till henne och det blir förlovning och stor fest. Och senare så gifter de sig och levde lyckliga i alla sina dagar. Thank you.
program för oss, och vi ska börja den med en tillbakablick. Och det gör vi med en över 150 år gammal ballett, namn Skogsflickan. Den dansades av Björns balettlever redan år 1817. Ivo Kramer har funnit duktiga i musikaliska karriärer.